den! Kolla vad stor och läcker den är. Den har kommit för att hedra den här platsen och hålla den värdig. Här står vi i Karlsvik, i Jordbro, vid Kärret, vid Frejas källa. I tusentals år har våra förfäder hållit sin sed här, sin födslorätt här i Jordbro, i Sverige, i Östersjöväldet av denna värld, i vår älskade universum. Och nu återställer vi urfolks kärleksordning. Vi urfolks gudalandets konar, Ditta och Leif av Östersjöväldet och gudalandet den världsliga. Och vi bjuder in alla som vill kunna den sanna sanningen och vägen ur träsket till Jordbro, Kärret. För där ska vi gå en sanningsstig och förmedla de dolda visdomarna. Där kommer ni kunna examinera er och bli döpta vid Frejas källa som kunniga sanningsägare och stigens härskare. Genom Kärret ska vi gå, genom Kärret ska vi gå, genom Kärret ska vi gå. Förfäder leder oss